vet skylta vid vägen. Det andra är... Där kommer nu landshövdingen och hans mål, Georg. Och tanken är att vi skulle följa dem när de vill gå. Han var på väg till Stockholm med den så kallade Västra armén för att som en av centralgestalterna i statskuppen avsätta Gustav den fjärde Adolf. Gårdens huvudbyggnad består på 1500-talet av ett envånings ställängar. År 1736 kom gården i fullfärdiga och insatta. Fyllning lagd och gipstaken började. Nyttodling, så lät Sara Maria Stepp på 1700-talet anlägga en park här. Och under familjen Adelsparres tid 1811-85 så utökades och utformades parken i engelsk stil. Louisa Adelsparre, dottern i familjen, skrev i ett brev till sin bror Carl August följande. Kära Carl August, just hemkommen från en promenad i allén och min hage sätter jag mig genast vid skrivbordet. ...för år sedan. Och då när den här blåsten försvann, blåste ner och försvann i vintern, så är det roligt att sätta rätt art på samma ställe igen. Så en liten träd till minne av denna dag. Är det bra kvalitet? Att man kan äta frönan. Ja, den är tydligen, jag är ingen fågelexpert, men att det är väldigt En mantis sägen är detta ett dass från 1700-talet och sägs används av kung Gustav den tredje. Det troliga är dock att det uppfördes av Rudolf Adelsparre först på mitten av 1800-talet. Adelsparre gav alla uthus i huvudbyggnadens närhet en påkostad och säregen utformning. Dasset är försett med träkolonner som bär upp det skifferklädda taket och en list med snickarglädje.